Ja, gör det. Helt okej, Lisa. Om det hamnar lite så i obalans mellan 2:an och 3:an så hellre kanske lägga volter emellan. Bra. Super. Mycket bra, Sigrid. Bra. Skritta lite stund, Lisa. Jag vill att vi gör det en gång till på den här höjden först. Men något mer tillbaka på sista distansen. Du är mycket bättre, Lisa. Bra, Sigrid. Det räcker. Malin och Lisa igen. Jättefint. Det räcker, Malin. Jag sa det, Malin. Jag vet det. Från förra gången stod det till det här också. Då tyckte du det var lite jobbigt att rida in på det, eller hur? Det syntes lite grann nu också.